Varmt välkomna allihopa till den här fantastiska kvällen när vi uppmärksammar FN-dagen. Så viktigt och härligt att vi har fått det här till en sån fin tradition. Vi kommer börja kvällen med att världens kör ska sjunga. Jag sa, vi har glädjen att välkomna vår landshövding Maria Larsson. Jätteroligt att du vill vara med oss den här kvällen. Kära Frövibor, arrangörer, ärade gäster, barn, ungdomar, vuxna. Vad glad jag blir att få komma till Frövi ikväll. Och först komma in i den här tomteverkstan där det är alldeles fullt med unga och äldre och alla åldrar och många nationaliteter representerade. Kan man fira FN-dagen på något bättre sätt? Ja, jag blev alldeles lycklig och varm i hela kroppen. Så tack så mycket för att jag får vara med er här ikväll. Idag så är det exakt 43 år sedan som de fem ständiga medlemsstaterna i FNs säkerhetsråd skrev på och godkände stadgan om Förenta staternas övergripande mål. Och de är ju att med fredliga metoder arbeta för fred på jorden. Att verka för att de mänskliga rättigheterna efterlevs. Och att skapa band mellan jordens länder för att lättare lösa konflikterna. Och därför var det så fint när ni sjöng om att bygga broar och stod med händerna mot varandra. Det var verkligen FNs mål i gestaltning utav er. Jättefint. I mörka stunder så kan vi kanske konstatera att FN inte har lyckats så bra med sina mål. Vi vet ju att det är nästan 70 miljoner människor som är på flykt från krig, från terror, från fattigdom och förtryck just nu. Men tack och lov så finns det många som har bestämt sig för att inte låta det här mörkret ta över. Utan som faktiskt tänder ljus, både i bildlig och bokstavlig mening. Och i ensamma stunder, då kan vi söka sällskap av varandra, precis som ni gör här i Frövi. Och vi vet också genom exemplen att krig tar slut, mörkret kan besegras och förtryck kan upphöra. Det har vi också många goda exempel på. De goda krafterna tar över från mörkret. Förenta nationerna bildades idag för 43 år sedan och det var verkligen de goda krafternas försök att tända ljus och att skapa gemenskap mellan människor. Var och en av oss kan vi aldrig skapa fred, men tillsammans som vi är ikväll så skapas väldigt mycket värme som kan tända fler ljus, som skapar hopp och som får de mörka krafterna att tyna bort. Det är en bra kväll ikväll att bli påmind om det här. Vi som är här, vi sitter inte hemma i vår ensamhet och tänder ljus. Nej, vi är här
och ska snart tända alla ljusen tillsammans, som kommer att bli till ett vackert sken. Och i det ligger att vår gemenskap kan ge kraft åt freden. Sverige är ett litet land på jorden. Och Örebro är en liten del av Sverige. Och Frövi är en liten ort i vårt län. Men hela världen vet faktiskt att det som vi gör i Sverige har betydelse. Och hela världen vet att det som vi, eller hela Sverige vet att det som vi presterar i vårt län spelar roll. Och vi vet att det som görs här i Frövi är viktigt för Lindesberg, för Örebro, för vårt län och för vårt land. En kväll som den här, den gör avtryck. Ja, det kanske är någon tidning här, jag vet inte. En del kommer att skriva om det här på Facebook. Många kommer att sprida det på Instagram. Och så sparas det i våra minnen som en bra och en meningsfull kväll. Och det ger oss kraft som är här. Men det ger också energi som kan användas senare och lagras. Precis som solens energi eller vattenkraften eller batterier. Och jag skulle vilja säga att Sveriges del på den internationella arenan, den är mycket större än det antal miljoner som vi är i vårt land kan få återspegla. Vi har faktiskt gjort avtryck. Just den här perioden så är Sverige medlem i FNs säkerhetsråd. Och många lyssnar på oss. Vi är en nation som har fått leva i fred i mer än 200 år. Och därför betraktar världens länder oss med respekt. Vi har klarat att upprätthålla freden. Vi blir till en förebild. Man kan bevara freden under många år om mycket god vilja finns. Så när en svensk statsminister besöker en stormakt så möts han av respekt. Bilden av Sverige utomlands är positiv. Jag har haft förmånen att få resa och besöka ministrar i många länder. Och man möts alltid med respekt och nyfikenhet på Sverige. Men vi ser också att det finns en och annan av världens ledare som använder Sverige just för att vi har en sån positiv bild ute i världen för sina egna vinningar. Och då tänker jag förstås på president Donald Trump när han plötsligt utbrast: "Look what happened last night in Sweden! Sweden! Who will believe this?" Och så påstod han att vårt flyktingmottagande hade lett till svåra upplopp som nästan hade raserat vårt land. Ja, Sverige har tagit emot många flyktingar. Men det har inte lett till att vårt land har blivit förstört. Det har lett till att Sverige har blivit berikat. Det är fantastiskt det som har hänt. Att vi har haft möjlighet att ge hemåt hundratusentals människor på flykt. Det är människor som kommer att berika vårt land. Så alla ni som är här och kanske har varit på flykt eller kommer från ett annat land, tack för att ni har kommit just hit till Sverige och just hit till vårt län och just till Frövi. Vi är ofantligt glada över det. Och jag tycker att Trump, han borde tänka på att det land som han leder, det har byggts upp utav alla de som en gång i tiden emigrerade. 1 miljon människor från Sverige till USA. 50 miljoner människor från Europa till USA. Det är faktiskt de som har byggt det land där han nu får vara president. Så. This is, Mr. President, what happens in Sweden. Tänk om man vore här ikväll. Vad bra. Varje liten prick på kartan blir vad människorna som bor där gör den till. Och här i Frövi har det bland annat lett till ett pappersbruk som är världsledande inom sitt område för att göra papper för förpackningsindustrin. Och så har ni ju järnväg här. Järnvägen som kom mellan Frövi och Krylbo och blev ett av Sveriges viktigaste godsstråk. Frövi är verkligen ett livskraftigt samhälle och jag har varit här många gånger vid det här laget.
Här finns verkligen mycket som andra orter kan se upp till. Och jag hade tänkt om de hade varit här ikväll och fått det här goda exemplet av hur man verkligen firar FN-dagen. Det här behöver vi sprida. Jag har ju också förstått att det finns en organisation här som heter Positiva Frövi. Och som vägrar acceptera mörker och pessimism. Utan som tar vara på ljuset och det positiva. En augustidag för 7 år sedan har jag lärt mig. Så lät Positiva Frövi resa en sten i Centralparken här i Frövi. Ja, som en pastisch från forntiden. Men med glimten i ögat. Och med en tydlig undertext av att här i Frövi är vi inte bara en liten prick på kartan. Vi betyder något. På texten så, på stenen, den är: Positiva Frövi lät resa denna sten åt Frövi 2011. Här skall redliga människor bo och i alla dagar njuta sin lycka. Det är jättefint. Tack för att ni reste den stenen. Och det som Mäsby kyrka gör ikväll, det är också att visa hur betydelsefulla människor kan vara och hur betydelsefullt det är som det människor gör. För kyrkan här har verkligen kanaliserat det goda genom att visa att människors tro är inte ett problem utan en tillgång och en möjlighet. Så efter mig kommer talare från Örebro moské. För att vi tillsammans ska manifestera det ljusa. Det är att bygga dem. Att inte bygga dem utan att bygga vi. Vi tillsammans. Det är bara vi tillsammans som kan förändra världen. Och det är vi tillsammans som en liten stund ska tända våra papperslyktor. Som vi nu har tillverkat med knep och knåp. De blev väl så där snygga, åtminstone mina. Men den symboliska handlingen när vi satt där inne vid borden tillsammans och gjorde det här. Och så ska vi lägga dem på en flotte som förs ut på Väringens mörka vatten. Den här kvällen i oktober. Och så ska vi veta att varje liten låga som bildar ett stort sken, det kommer att synas. Det kommer att ses av de satelliter som finns runt jorden och registrerar allt som sker här. Frövi kan alltså ikväll ses av både Trump och Putin med det tydliga budskapet att vi är ett folk och vi vill freden. Tack för det ni gör i Frövi. Tack alla positiva Frövibor och tack för ordet. Tack. Ja, nu. Tack så mycket att du har varit här ikväll. Jag vill gärna överlämna en liten gåva från församlingen. Bland annat vårt broderikit med ett väldigt viktigt fredsbudskap. Ja, du läste det i hallen i församlingshemmet, så tack så mycket att du har varit här i Frövi. Tänd ett ljus för allt du tror på.
Och då har vi också den stora glädjen att välkomna Hassan Montague från Örebro moské. Jätteroligt att du vill komma i år igen. Hej. Hej, hej. Jag hälsar er med islamisk hälsning. Assalamu alaikum. Salam, det är ordet på arabiska som betyder fred. Fred med oss alla. Det gläder oss från Örebro moskéstyrelsen att stå här ikväll igen och medverka med Svenska kyrkan i Frövi tillsammans firande av denna FN-dagen som betyder mycket för oss. Det har blivit en fin tradition att vara här och medverka i sina dagar och känner stolthet för detta. I en vers i Koranen, den heliga Koranen, Allah, i en beskrivelse att Gud har skapat oss olika. Olika folken, olika stammar, olika byar spridda i hela världen. För att lära känna varandra och respektera varandra och våra traditioner och våra kulturer. Och kunna leva i fred med varandra. Och ett hederligt liv. FN-dagen är ett sammanhang. Det är ett fint sammanhang som påminner oss om detta. Det har blivit en stor dag som påminner oss om detta. Om demokrati, mänskliga rättigheterna. Men tyvärr idag världssituationen tvärs över folk med människor tvärs över flyr från krig, förtryck och förökt över gränserna. Världen har fått en rövning. Det goda och det onda har kommit i interaktion med varandra. Men optimismen åter kvarstår och de goda krafterna och rättvisa kommer att vinna till slut. Och världen kommer att träda i sin balans igen. Låt oss tappa inte hoppet för det. Och det är därför att från Frövi, låt oss våran röst bli lyhörd, som våran landshövding har nämnt. Den här kan sprida genom massmedia, genom det sociala nätet. Så att våran, vi ska inte tveka att våran röst kommer att bli lyhörd. Lyhörd från detta Frövi. Och det här kommer bli den fina traditionen att komma vi behålla och fira om och om igen. Det är därför att hoppet måste stå kvar. Och det glädjer oss att behålla den här traditionen med Svenska kyrkan i Frövi och delta i denna fina höstkvällar. Trots kylan som började, men ändå. Det finns tålamod, det finns ju ett syfte med det för att kunna överleva allt det här för denna fina dag. Må Allah subhanahu wa ta'ala välsigna oss alla och prisa oss alla till det bättre. Tack så mycket. Nu ska vi se, ja det funkar. Tack så mycket Hassan. Och vi vill också tacka Amar Abdullah som har varit en klippa för oss här i församlingen, både som volontär och speciellt i samverkan med Örebro moské. Tack båda ni två att ni är här ikväll.
Solveig Söder som är initiativtagare till hela FN-dagen en gång för många, många år sedan. Så roligt och härligt att se er alla samlade här för den årliga ljusceremonin. Vi är en skara människor som inte ger upp. Vi tänker inte låta mörkret ta över våra liv. Vi tänder våra ljus igen och igen och igen. Vi tror på ljusets samlade kraft. Och det finns en människa som oförtrutet tänder ljus och ger oss hopp om en bättre framtid. Hon finns här bland oss i vår församling i Näsby kyrka. När allting känns allt för tungt ger hon verktyg till att tända ljuset inom oss. Hon har förvaltat en idé om att tända ljus på FN-dagen. Hon har bjudit in Örebro moské i många år. Och i år har hon också bjudit in en mycket välkommen landshövding i Örebro län, Maria Larsson. Och den här kvinnan som har sett till att det här är som det är ikväll. Hon heter Isabelle Ramberg, hon är vår diakon. Så välkommen och ta emot det här ljuset som ett tack för alla oss som har varit med i alla år. En applåd för I'm
så ska vi tillsammans gå ner till sjön och sjösätta våra ljuslyktor. Thank you.